Hej och välkommen tillbaka till Mindful Life del 3. Jag tog bort av det textbacken för att den var broken. Så jag tänkte för mig själv att vi tar bort textbacken för mig. Och spela helt med normala textures. För att ett, det är mycket bättre för att du vet ju också vad alla blockerna är. Och så vidare bortåt. Men jag lovar att jag skulle gå och lägga upp och mina mellan episoderna. Varför gör jag inte? Jag hade inte tid. Jag har haft så mycket nu på veckan. Som ni ser den här så har jag haft lite bråttom med andra saker. Så jag har också det där tänkt att jag måste hitta på något annat än bara spela. Så jag var ute och springa med mina vänner och jag var och så vidare bort. Så jag har ett socialt liv också utanför datorn. Så det är lite också det som kan drabba den här. Administratorn har det där reducerat mobspanen med ungefär 30%. Så det där en slime. Så det där, det borde inte finnas så mycket monster nu. I alla fall i minerna mer. Så jag borde inte dö så jättemånga gånger. Men det där, jag ska det där. Är det zombie ser det ut som? Så jag skulle kunna behöva gå upp tillbaka. Men jag vill ha de här hjärnorna. För att nu när jag är en gång här så jag kommer att minska minande. Så får se vad som händer. Tydligen så fick jag redan meddelande. Sådär ja. Ja det där. Går nu tillbaka och letar upp mitt hus igen. Så. Vi är tillbaka till mitt hus. Jag ska kunna sätta en hempunkt vid huset så att jag sen inte behöver gå till span ända. Och sen tillbaka. Så jag sätter en spanpunkt här. Jag sätter den ner en dioritblock. Jag vet att alla andra kan det där. Så. Vi har en hempunkt nu. Så nu ska vi kunna börja skapa till oss ingots och andra saker. Så vi behöver en blastfurnace. Så jag behöver lägga till mig en helt vanlig ugn. Och med ugnen så kan jag smälta ner allt järn som jag har. Det här går långsamt här i början. Men jag tänkte att det blir snabbare sen när vi får några iron ingots. Så efter det så kan vi ju få en blast furnace. Också så kallat att det heter en masugn. Det här rökugn. Den här blocket här. Så jag har satt det nu på svenska. Eller på engelska för att det blir lättare. För att då fattar ni mera vad jag menar med de här sakerna. Så några stycken till. Sådär ja. Så, om vi vill så kan jag ta bort dig. Nu kommer jag inte ihåg hur man lagar den här ugnen. Men det var något på det här sättet. Nej, det var det inte. Nej, det var det inte. Hur lagar man en rökugn? All right, nu vet jag hur man lagar det. Så. 1, 2, 3. Vi använder 3D som en sån här så kallat upp. För att jag behöver inte så mycket. För att en kol så smälter ju 9 stycken av materialer. Så ni kan sätta en kol om ni har 9 stycken här över så 9 stycken blir smältrad ner. Jag behöver 3 för att 1, jag ska det där laga någonting som heter lensten. Och på engelska heter det smooth stone. Så jag behöver 3 stycken sådana. Så vi får se hur det här går.
Jag ska kanske sätta en till det där planka. Det brinner, det brinner. Perfekt. Sen behöver jag den här ugnen tillbaka. För att titta, nu kommer det ju anlett till new recipe. Så jag kan laga den här, men jag visar till er också hur man bygger de här sakerna. Att vi behöver 3 smooth stone, 1 furnace och det där 5 stycken iron ingots. Så får du en blast furnace. Och den här är ganska det där bra, för att du kan det där 32. Så den här fördubblar, eller den fördubblar inte, men den här fördubblar snabbheten när någonting smälter. Och man kan bara smälta ores till ingots. Så ni kan se hur mycket snabbare den här pilen går. Så vi får ganska snabbt med det där järn, så att vi sen kan laga våra tools. Men sen kan jag gå till minen igen och leta upp det där material. Järn, guld, iron, allt det där. Järn, guld. Jag vet. Jag sa dubbelt järn, jag vet. Shush. Jag behöver inte ert. Det där säger jag. Du sa järn 2 gånger, men det är bara på 2 olika språk. Så jag tänkte att... ja, 9 stycken. Så. Jag skaffade till mig en hacka. Ett svärd. Och en yxa. Sådär ja. Så nu har jag järnsaker. Jag behöver en säng. Så om jag kommer rätt ihåg så har jag 2 ull. Jag behöver 1 ull till. Om det är vad jag menar med 1 ull till, så jag behöver 2. Bara 1 får med vit ull på sig. Som jag kan slakta och ta deras ull. Aha, jag hittade dig. Nu när jag har de här hjärnorna så skulle jag kunna göra så här. Så behöver jag inte döda dem. Jag kan bara snippa dem, deras ull, med saxarna. Och med den så slipper vi ganska långt. Har du bara en till mig? How dare you! Så ja. Creeper! Vilket meddelande. Jag var på väg hem. Fine. Så. Sen så fortsätter vi. Nu när jag har 3 stycken med ull så kan jag laga en säng. Och med sängen så kan jag sova. Så länge som det inte finns monster i närheten som ser mig från 30 km synvinkel. Jag kommer att dö. Fucking Leonidas. Au. Ja, just det. Man spanas vid hempunkten när man dör. När man har lagat en hempunkt. Så, tack. Jag glömde det. Så det är ganska bra att servern har en sån feature. Jag har inget träd. Inga problem. Jag har ett skog här i närheten. Hej, skelett. Oroa inte över mig. Så, tack. Så alla de där värdena är skapade. Eller har det där svårighetsgraden normal. Så man tappar matliv ganska snabbt. Zombie, vad har jag sagt om det här? Ah! Så. Ah just det, på grund av att jag är en admin så behöver bara jag sova. För att ingen annan är inne på servern ännu. Men vi börjar att öppna upp den här så snabbt som möjligt. Så ja.
Så det där, vi har två det där möjligheter. Och nu får ni skriva i kommentarerna. Vill ni att jag bygger mitt hus här? Innanför den här chunken. För det här ser snyggare ut. Eller vill vi att vi bygger vårt hus innanför här? I den här chunken här. Så, nu får ni säga att chunk A, chunk B. I vilka vill ni att vi ska bygga det? Place your bets. Så, där då den. Men, ja. Jag vet att det här är lite tråkigt att säga mig att inte göra någonting. Men jag fick i alla fall iron tools. Så jag tror att nu mellan episoderna så går jag och letar efter diamanter. Jag kommer att ha det så att jag kommer att ha shadowplay på i bakgrunden. Så att den det där filmar in det där hela tiden. Så att det inte sen blir det där att ni tror att oj nej, du har admin-rättigheter så du kunde ha bara spanna in dem. Och det där, nej. Det kommer inte att hända så. Så jag har det där videofootage som jag kommer att visa i nästa episod att jag har varit legit och hämtat dem. Men, jag börjar avsluta den här episoden här. Hoppas ni har tyckt om den. Kom ihåg att ge en like och skriv något roligt i kommentarerna. Kom ihåg A, B. Så, A, chunken och B, chunken. Vilka vill ni att vi ska bygga huset? Tack att jag kollade och vi syns då till nästa episod. Hej då.